はい。はい。原来在这有六倍，你拿来了。干啥嘞？原来在这有六倍，你拿来了。哪？Nej, men jag är sjuk. Så det är därför jag är hemma. Ja. Många kring för det. Vet du inte vad jag kör på något än? Vet du inte? Jag sa, vet inte du vad jag kör på något? Nej. Okej, jag känner att jag är Tomato vs. Beef Boss. Ja, Tomato vs. Beef. Ja. Är det som game och det heter Team Fight? Ja. Jag hoppade in i sin och jag tänkte att jag gillar det. Ja, det gör jag med. Gillar du den nya turban? Ja. Den är så bra. Ja, men vet du att jag är på 300 nu? Är det 300? Ja. Vad är det? Jag är bara 300. Ja, vad hade du innan? Innan hade jag ett gips på min hela min snitt. Oj. Jag hade brutit den, men jag tog bort mitt gips igår. Nej, förr. Jag vet inte. Igår eller förr, något av dem. Andas in i en sak, det är en grej jag också hade, men du ska göra så ont i min fot. Okej. Okay. Åh, jag fick internet, nice. Eller faktiskt inte, jag gillar att ha ett sugrör ibland och bara sitta och suga ut och... Ja. Ja, gör du. Okej. Jag
är det? Egentligen, han är rätt så bra. Ja. Det är han. Vad sa du? Vill du också vara lika duktig som ninja? Ja, vill du med det då? Jag vet inte, jag gillar att kunna spela fort. Men jag hade bättre på att bygga, jag byggde inte så fort. Ja. Jag kan bygga upp ett skit, jag är rätt så fort. Jag har rätt så rad sens. Ja. Vi vet vad sens är. Ja, men vet du, jag har inte vet vem jag har med mig i mitt knall. Omega. Omega-skinnet. Ja. Jag har en Omega med ja, du. Ja, jag fick en liten. Hur går det? Det går hyfsat, det går jättebra.
skjuter på mot mig. Okej. Jag är där precis en nom. En nom. En om. En nom. Jag har mycket att kunna vinna snart. Yes, vi vann!